Du kan inte missa. Ja, det var inte helt spikat hur det skulle gå till när Campus Helsingborg producerat sin andra doktor någonsin. Men det kan bli en betydligt vanligare händelse. Alltså, Campus Helsingborg har funnits i 11 år. Det har varit ett starkt fokus på att bygga upp grundutbildningen, den här första fasen. Men nu så behöver vi lyfta fram forskningen tydligare. Alltså. Han lever, hipp hipp! Hurra! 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 Universitetet hyllar alltså planen på att bli mer forskningsinriktade. Och med tanke på att målet är mer än 1000 elever om bara lite mer än ett år, så tror de att detta är rätt väg att gå. När vi har uppnått det, vilket jag tror att vi gör, då kanske det inte är en fortsatt kvantitativ expansion. Kanske vi inte ska bli fler efter det, utan mer fokusera kvalitetsfrågor och så. Hur ska man få plats med alla de här studenterna? Vi gör en översyn nu under våren tillsammans med en extern arkitekt för att se om det finns möjligheter till vissa ombyggnationer och liknande.